Nu då? En stängd dörr. Är inte CUF en öppen och demokratisk organisation? Det här verkar mystiskt. Jag tycker vi knallar på och tittar vad som händer här innanför dörren. Kommitté nummer 9. Ja, det hänger väl med. Vi smyger oss sakta fram till dörren. Jag tycker att det är någonting som hörs inifrån här. Vi smyger lite närmare för att se här. Ja, börjar inte skymta någonting där. Jo, en arm. Ja, det är väl lika bra vi knallar på här. Här sitter ju kompisar. De har tydligen en massa papper framför sig. Ja, det är böcker av olika slag. Motioner eller vad kan det vara? Nej, vi stannar upp på frågorna stycken. Till stämmokommittéarbete som vi har varje år inför förbundsstämman, förtroenderådets stämmokommitté. Där behandlas vanligtvis motioner av olika karaktär, både organisatoriska och politiska. Och i år 1979 har vi också att ta ställning till ett handlingsprogram. Handlingsprogram tar vi med 5-6 års mellanrum och det gör att vi har extra mycket att behandla just nu. Organisatoriska motioner tar i år upp ett nytt inslag, nämligen att en motion tar upp att vi ska stödja bokcaféverksamhet. På olika ställen i landet så dyker det upp intresse för att starta bokcaféer och då kräver man i den här motionen att de ska få centralt stöd. Vi kommer också att i den här gruppen titta på ekonomi och skatter och skolmotioner. Och som exempel kan jag väl säga att skolan som helhet ligger CUF-arna varmt om hjärtat. Vi har många motioner att ta ställning till, allt ifrån betygens vara eller icke vara och om vi ska ha gymnastikundervisning och biologi i skolan. Som princip har CUF arbetat för att vi ska varva teori och praktik först och främst på gymnasieskolan men också på grundskolans högstadie. Många av våra medlemmar är med i CUF därför att de vill vara med och påverka samhällsutvecklingen. Och då har vi ett system i CUF som innebär att varje enskild medlem kan alltså skriva motioner till CUFs förbundsstämma och på så sätt ta upp sådana saker som man tycker att man vill ändra på i samhället. Och det är så här det går till när de olika huvudförslagen till beslut vid stämmoförhandlingarna utarbetas. Vi tackar Helena Nilsson och Ann-Kristin Holmberg för den redogörelsen. Stämmoöppnande ett tag. Det händer en hel del saker under öppnandet och vi får givetvis inte plats med allt som händer just på den här filmen. Inledningsvis för själva stämmoöppnandet så blir det inmarsch till spelmansmusik med de gröna fanorna i täten. Därefter blir det hälsningar från till exempel nordiska gäster. Varje förbundsstämma så är det även ett aktuellt teater- och musikstycke som spelas upp. Som här till exempel Arbete i hembygd. Teaterstycket i år hade en lite ovanlig vinkling i och med att det blev ett demonstrationståg utav teaterstycket inlednings- och avslutningsvis. Och vid stämmoöppnandet håller förstås förbundsordförande ett hett politiskt anförande. Innan själva stämmoförhandlingarna börjar sjungs också vår egen decentralistiska kampsång. Yeah.
Varje dag och varje timme så anländer det nya deltagare till CUF stämmoläger. Men vad kan de här lägerdeltagarna syssla med? Ja, vi låter verksamhetsledaren på CUFs riksorganisation, Monica Eriksson, att utveckla det här, alla de lägeraktiviteter som förekommer på CUFs förbundsstämmoläger. Ja, medan stämmoförhandlingarna pågår in i stämmolokalen så händer det massor av aktiviteter ute på campingplatsen. En av dessa är experiment med alternativa energiformer, som till exempel solfångebygge. Idrott är en annan aktivitet som förekommer. Det finns möjligheter att låna olika idrottsredskap för utmaningar mellan distrikten, till exempel volleyboll och brännboll. Förbundskrampen pågår under alla stämmodagar. Gutnisk idrott prövade vi på i år, bland annat stångstuppning. Det var gotlänningarna som lärde oss det här. Vi lär känna bygden lite grann när vi är på en ny stämmoplats. Studiebesök på Husqvarna vapenfabrik och båtresa till Visingsö var två sådana aktiviteter som genomfördes. Andra aktiviteter vi höll på stämman var en teckningstävling med temat arbete i hembygd. Det finns också en rad utställningar att kika på en sån här stämma. Vi hade bland annat en utställning om antikärnkraftsaffischer i hela världen som man kunde beskåda in i stämmolokalen. Det fanns en bokhörna där man kunde kika i olika böcker från LTs förlag. Ja, Monica, många av de aktiviteter som du nu har berättat om är sådana saker som äger rum utomhus. Men det finns även en hel del inomhusaktiviteter. Du kan väl ta beröra några stycken av dem? Ja, det ni ser här, det är de lag som har gått vidare till riksfinalen i nordisk nutidsorientering. 6 juniorlag och 6 seniorlag gick vidare till finalen. Som ni vet så har vi ju nu i november uttagningen i avdelningen, kretsfinal i februari och distriktsfinal i mars. Och här pågår nu alltså riksfinalen. Det vinnande laget på seniorsidan kommer sedan att gå vidare till nordisk final. Ja, som ni ser så har programspelen redan börjat på filmen. 17 olika programgäng från hela landet deltar på programspelen. Och det är många olika teman vi får se på de spel som framförs. Energifrågorna finns självklart på plats. Ett gäng ifrågasatte prylsamhället. Det finns revyer av olika slag. Både programspelen och Nonu är väldigt välbesökta arrangemang under stämman. Publiken uppgår till cirka 300 personer under hela tiden. Och det visar att det här är en aktivitet både för de som spelar och för alla lägerdeltagarna. Men hur får nu deltagarna som finns ute på tältplatsen reda på de här sakerna? Till exempel om man sitter och äter frukost här på morgonsidan. Om man inte sitter ombud på stämman, vad kan man göra då? Ja, det finns ju ett informationsblad som man kan gå och köpa. Som här har vi till exempel kön till Stämma Nytt. Det är en tidning där allting står om vad som händer på stämmen och på lägret. Och vi ska nu låta Stämma Nytt-kommittén presentera sig lite närmare. Välkommen till Stämmonytt. Det här är vår redaktion som har jobbat under veckan. Vi har jobbat dagar och vi har jobbat nätter och vi har försökt att spegla vad som har hänt i stämmolokal och på förbundsläger. Allting som har rört sig ska ha stått i vår stämmotidning. Den har kommit ut med 3 nummer och vi har tryckt upp den i över 1000 ex varje gång. Och då har funktionärer då gått omkring och jobbat och slitit och försökt att sälja tidningen. Vi ska nu lyssna på den melodi som blev förbundsstämmans tema, arbete i hembygd. Vi är faktiskt många som inte har något jobb. När vi slutar skolan finns ingen plats för oss. Vad är det för ett samhälle som lämnar sina barn? Utanför den verklighet vi föddes till den dag. Vi vill ej vara slagna, vi vill ej vara minst. För herrarna på piedestal som räknar ut sin vinst. Vi har rätt att leva, vi vill också ha ett jobb. Ja, vi har rätt att leva, vi vill också ha ett jobb. Nej, låt dig inte luras att ge upp din kamp. För herrarna är få, de ska höra våra tramp. Tillsammans är vi starka, vi ska bygga upp ett land där vi jobbar för varandra när alla behövs. Där vi
inte trampas ner och konkurrerar ut varann. Där människorna styr, inte lönsamhetskrav. Vi har rätt att leva, vi vill också ha ett jobb. Ja, vi har rätt att leva, vi vill också ha ett jobb.